Hallå! Välkommen tillbaka till Stefano recenserar med mig, Stefano Saint. Ganska känd för matrecensioner på TikTok, sociala medier. Men idag är vi här live in the flesh med Gurgen på Järvaveckan, dag 2, 2 juni. Det är väl 2 juni idag, va? Det är 2 juni. Okej, bra. Mycket fint, mycket fint. Vi ska äta soul food. Jag tolkar det som att det är mat för the soul. Jag har inte käkat det här i Sverige. Jag vet att det är väldigt stort på andra platser i världen. Men vilken tur att Järvaveckan har bjudit in stylistic food. Har du käkat soul food tidigare? Du har inte gjort det, sa du? Nej, jag tror inte det. Men du äter inte kyckling, sa du tidigare? Jag äter inga djur, men... Okej, du gör inte. Men du får följa med när jag käkar, jag tänker. Jag får titta på dig och sen så får jag tolka dina uttryck om du ljuger eller inte. Jag kommer se det. Mycket fint. Du är ett bra sällskap, känner jag redan. Okej, vi går vidare här. Vi går vidare här. Jag har som sagt beställt en soul bowl. Det är crispy fried chicken med grilled mac and cheese. Mycket fint. Okej, hejsan. Kan du berätta lite om bakgrunden till Solistic Food? Jo, bakgrunden till Solistic Food är att jag bodde i Harlem, New York i ett par år och kände att jag måste ta hit lite mac and cheese. Och det gjorde jag. På det här sättet kan vi få grillyta på båda sidorna, inte bara på en. Så det är det vi gör. Det låter väldigt spännande. Finns det någon specifik ingrediens som kännetecknar soul food? Vad är det som gör det till soul food? Soul food, I guess the cooking. All kärlek man ligger ner i maten. Okej, jag känner mig väldigt... redo att käka soul food här. Det är mat för själen, eller hur? Are you ready? I'm ready. Det är det här kärleken ligger. The hot chili lime. Tack så hemskt mycket. Ska jag se till att hugga i här. Det ser jättevackert ut. Jag tänker vi börjar med en chicken, fried chicken. Mm. Mycket bra. Ordentligt. Ordentligt vitterad. Den är jättevarm, jag ser det på dig. Den är jättehel. Jag försöker multitaska, men Jesus Christ, den är god. Mm. Det påminner väldigt mycket om USA. Sa du att den påminner väldigt mycket om USA? Ja, det är det jag sa. Du kommer att blåsa i munnen efter. Mm. Du går in i makaronerna då? Mac and cheese. Det är väldigt amerikanskt. Du vet ju hur svensk sallad ska smaka. Utsagt. Men du gör inte så här. Bro, jag vet inte, jag kan min grej, bro. Jag kan min grej. Lögn, bro. Lögn. Coleslaw här ser ut som. Jättebra. Ganska varm. Och vi glömde jalapeno mayon här. Okay. Det är våran speciell band. Det är så, jag doppar kycklingen i den, eller? Ja, du kan doppa kycklingen i den, eller du kan hälla på. Om du gillar krydda. Vi börjar så, orkar du hålla den. Tack så mycket. Och, vad heter du förresten? Jalapeno mayo är det. Jag vet inte du. Vad heter jag? Milo Örnevik heter jag. Tack så mycket för att hjälpa med Ja, men bra. Ja, jag har aldrig vågat på dem. Mm. Alla tittare kommer att tro att jag heter jalapeno mayo från och med nu. Förlåt. Jag heter inte jalapeno mayo. Ja, men hur många jätter? Om du får ge en mellan 0 till 5, hur många jätter ger du det här? Jätter? Mellan 0 till 5, jag säger 5 av 5. 5 av 5, 5 jätter. Tack så mycket för mig. Jag är Stefano Saint, Gurgen, Solistic Food. Ja, vi ses. Hallå, välkommen tillbaka till Stefano recenserar. Vi är här idag, jag och Gurgen är här. Vi ska äta på Samias Sambosa. Är det någonting du ätit förut? Från den här eller? Generellt. Jag har aldrig ätit någonsin i mitt liv. Är det så? Jag har ingen tunga alls, men jag har hört att din tunga är fantastisk. Det är vad de säger. Vi får se om folk håller med mig idag. De som har käkat sambosas. Jag tror jag kommer tycka om det här. Vi går in här och ser hur det ser ut här inne i köket. Hej! Vi tänkte käka sambosas. Skulle du kunna berätta lite om inspirationen till just den här maträtten? Varför jag kom på det, menar du? Det var faktiskt så att mamma gjorde alltid sambosa under Ramadan månad. Och då tänkte jag alltid så här när jag var liten. Jag bara, nej, varför ska man äta det bara under Ramadan-månaden? Vi ska äta det varje dag. Vi är redo att käka. Tack så mycket. Och servetter. Tackar, tackar. Okej. Okay. Vi kommer tillbaka med recension snart. Det brände ju tungan igår. Precis, precis. Vi hoppas verkligen inte det händer igen. Det var inte trevligt att ha hetta i gommen på det här sättet. Men okej, okay, vi testar. Det här ser ut som vara... kycklingversionen, I don't know, visar bara av expertis. Mm. Fin crispy. Vissa sambosas är lite för mycket, I don't know, omkring innehållet. Men det här var en jättebra balans. Fin yta. Kolla hur det ser ut. Vad
säger du om the crispiness då? The crispiness, fantastic. Fantastic. Hittills, 5 av 5 meter, hittills. Mm. Otroligt bra. Vi går vidare till cykling, kombosas. Vi kan doppa den i den där sweet chili som det ser ut som. Mm. Crispinessen är fortfarande där. Den är lika crispy. Och gör den här mer faktiskt. Sen gillar jag cykling mer än köttfärs, säger jag. Du är en mästersmakare, jag ser på dig hur du lever in. Det är ASMR det här när man lyssnar. Det är som man säger, det är live mukbang det här. Otroligt. Mm. Nu vet ju jag att du bara äter veganska grejer. Skulle du vilja testa? Har du sparat den till mig? Jag har sparat den till dig. Sluta med det där nu. Det är ingen Sweden Gate. Åh, lägg av nu, det är ingen Sweden Gate. Den här alltså. Mm. Vad tycker du? Mm. Crispiness. Balansen, kryddorna. Allt är fint. Hur många? Du bara njuter. Du har inte ätit idag, inte jag heller. Hur många äter? Jag måste langa en femma också. Fem faktiskt. Fem äter. Det är bara fem och fem äter på här veckan. Men tack så mycket. Vi ses imorgon. Ha det bra. Hallå, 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 hallå. Vi är tillbaka i era veckan. Stefano recenserar här med min kollega Görgin. Hur mår du idag? Jag är hungrig och jag blir hungrigare när jag vet att du ska få mat. Så det ska bli kul att få följa med dig och bolla med dig. Okej, okay. Det känns jätteskönt att ha dig vid min sida idag igen. Det är soligt idag, vi har haft regn, vi har lite all typ av väder här idag. Men idag ska vi äta min favoriträtt, burrito, här på Pachamama. De säljer quesadillas, olika burritos, vi har pork, kyckling, vegetariskt, jag valde kyckling. Of course, vi måste se hur det känns. Och vi tänkte ställa lite frågor till Nikola som jobbar inne i foodtrucken. Kan du berätta lite om Pachamama? Ja, Pachamama faktiskt öppnades för 3 eller 4 dagar sedan bara. Den här är en ny foodtruck som vi har med en ny koncept som är Pachamama. Och här kommer vi sälja burritos och i framtiden så tänker vi också sälja churrascos som är chilenska hamburgare. Okej, okay, mycket häftigt. Så du kommer från Chile alltså? Ja, jag kommer från Chile. Jag kommer. Häftigt. Vi kommer att se att ni lagar just burritos och quesadillas. Har du någon historia bakom hur allting startade? Faktiskt att min chef, han gillar att laga mat från hela världen. Så vi har en foodtruck som är asiatisk. Sen har vi den här som är, så kan man säga, den är halv chilensk, halv mexikansk. Sen har vi också en som koncentrerar bara på hamburgare. Det är han som tar alla idéer in. Häftigt. Jag hörde att ni har ett specifikt häftigt sätt att tillaga hela burritos. Ni steker tortillan så den inte blir degig. Stämmer det? Precis. Jag tänker på att det finns ju det som kallas för turkisk pizza, lahmacun. Men det här är så här chilensk hamburgare. Man sätter etnicitet och nationalitet på den. På en stor rätt. Det måste finnas typ så här arabisk pommes frites också då. Eller hur? Arabisk pommes frites, definitivt. Sudanesiska tacos. Sudanesiska tacos. Men blir de sudanesiska för att de just görs i Sudan? Eller vad är det som, sticker ut? Ser du hur han masserar den? Ja. Ah, graciöst. Bara för dig. Bara för mig. Nej, jag tror att behandlar alla deras kunder lika bra, tror jag. Kan du berätta lite om den chilenska hamburgaren du pratade om tidigare? Vad är det som gör den till en chilensk hamburgare? Den heter churrasco och inte hamburgare eftersom här det är vanligt att ha den här köttfärshamburgare. Den här som är 200 gram eller 150 gram. Men på chilenska sättet så slicer vi beefen. Och det är därför det blir så här churrasco. Skillnaden av köttet. Att köttet här är köttfärs. Och där är det sliced beef. Låter mycket häftigt. Hur går det med? Jag skulle jättegärna vilja äta det, men idag ska vi äta burrito. Tack så mycket, gracias, gracias. Tack så mycket. Då hoppar vi in här. Mm. Det är beautiful. Det här är min favoriträtt. Jag är inte besviken. Pachamamas, bra jobbat. Mycket bra jobbat med krispiga tortillan. Och tack så mycket för mig idag. Gärna veckan, dag 4. Hej då. Välkomna, välkomna. Vi är här idag igen. Stefano, jag recenserar. Jag är här med min kollega Görgin. Hur mår du idag?
Jag mår bra, men det är du som är han, det är han, det är han. Alla små grabbarna som går förbi, det är han, det är han. Ja, det är kul att träffa på folk som följer den. Men idag ska vi försöka kombuchas. Vi började med regn, men som de säger, efter regn kommer solsken. Vi är här dag 5 av 5 järva veckan. Peruansk mat idag. Jag har käkat förut, men jag har inte käkat den här rätten som vi käkar idag. Du kommer kolla på. Hur känns det? Ja, men jag är glad att få stå med det hand i hand i hand. Och jag är glad att stå med dig. Yeah. Vi springer över här till foodtrucken och frågar om lite frågor här. Hej! Hej! Hur står det till? Det är bra, tack. Är du själv? Det är bara fint. Jag ska få äta en ny rätt från Peru. Jag har käkat hos er tidigare ute i Hagsätra. Men kan ni berätta lite om just pan con lomo? Ja, pan con lomo är ju våran superrätt här på våran foodtruck. Och det är faktiskt en av de första rätterna vi skapade. Det är baserat på nötkött som är strimlat, marinerat med härliga smaker. Kör vi det på stekbordet med lök och tomat och serverar det i bröd med chili mayo som vi gör själva. Det låter enkelt, men det är supergott. Camochas är ju en peruansk familjeägd restaurang. Det började helt enkelt med att min mamma, som heter Carmen, har ett stort intresse för mat och ville även börja liksom göra det som sitt jobb. Och då startade de den här foodtrucken och sen började man så elaborera vilka rätter, testa sig fram. Så det ligger ju väldigt mycket timmar och väldigt mycket jobb bakom att ha kommit fram till just det här och de smakerna. Och hon säger allt så här, hon bara, smakerna fanns i mitt huvud men sen behövde jag liksom få ner det rätt. Det låter mycket inspirerande. Jag är glad att se att ni har kommit här långt så fort. Och jag ser fram emot att smaka på det här. Tack så mycket. Pan con lomo är det. Har vi som sagt även restaurangen i Hagsätra. Om man får komma och smaka lite annan peruansk mat. Tack så mycket. Tack. Smaka måltid. Tack så mycket. Okej, vi hugger i här. Kan du hjälpa mig med mikrofonen? Sådär. Så hon la en liten low-key shout-out till morsan också. Hörde of course, of course. Grundaren. Okej, vi kollar hur den ser ut här. Vackert, mycket färger. Beautiful. Det ser ut som en kebab med bröd typ. Mycket lök. Habom. Såsen. Upplyfter smaken på en helt annan nivå. Vi kan inte börja prata om jätteriktigt ännu. Men efter den här tuggan. Jag kommenterar det som Radiosporten. Det är verkligen sensuellt när du håller på. Hugger i här, det är som Discovery Channel. Du har lite... Men äter du med ansiktet eller munnen oftast? Hela kroppen äter vi med. Och det här var extremt bra. Riktigt bra. Jag tror också att det blir 5 av 5 jätter faktiskt. Men du ger 5 av 5 jätter till alla? Det är det absolut inte. Är du generös med dina jätter eller vem? Vi är 3 5 av 5 jätter här. Första, jag är ledsen, men det var absolut inte 5 av 5 jätter. Jag kan zooma in här. Det ser ut som en standard smash burger. Du säger nu, du rättar i efterhand. Ja. Nej, jag gav inga jätter den tiden. Jätteskalan dök upp där när vi var på den andra eller tredje någon tror jag. Ja. Men du brände inte i munnen nu? Det brände mig inte i munnen. Jag önskar att du inte var vegetarian. Eller, det låter fel. Jag önskar att du kunde få smaka. Om vi säger så. Det är omtänksamt av dig, men ät på du. Det var väldigt gott det här. Det är poetiskt att se dig äta, vet du det? Det är så. Ja, men jag blir lugn. Jag blir lugn av att se mig äta. Jag blir lugn av att se dig äta. När du mukbangar. Kryddan och så, det var också bra. Allt var underbart här. Om du kollar på såsen. Det är inte för tjatigt. Många sådana här kött i bröd. Varianter kan de dundra på med för mycket grejer. De försöker göra för mycket, men det är alltid bra att vara balanserad, vara lagom med det lägger till. The more the better. The more the merrier. Eller nej, the less the merrier. The less the merrier, baby. Det är en massa fans här. Alla vill hoppa på det, vet du det? Det är så? Nej. Det är han, det är han. Jag tror de hoppar på. Jag tror de vill hoppa på den här rätten just här. Flytta inte fokus nu från dig, kändis. Det är dig de gillar. Tja. Det är jag från TikTok, men idag är jag på Järva. Exakt, men idag är jag på Järva veckan. Jag känner dig på TikTok. Ska vi runda av här nu? Efter en hel vecka på Järva veckan, du har dundrat i dig måltider. En hel vecka med otroliga rätter. Det var bättre än jag trodde. Jag förväntade mig att alla skulle vara så här bra. Du äter ganska mycket, du har fortfarande inte blivit Team Shishko. Nej, vi måste promenera mycket. Det är mycket viktigt att motionera, äta sina vitaminer. Det är fett varmt, jag har inte klätt mig för vädret överhuvudtaget. Jag var inställd på regn. Det är varmt. Det är väldigt varmt. Det är väldigt varmt här. Men oh my god. Jag tror vi lämnar över här. Känner att du är redo på att gå vidare i mitt liv nu? Jag är redo att gå vidare i mitt liv. Jag har haft otroligt kul här på Järveckan. Maten har varit fantastisk. Människorna har varit fantastiska. Som ni såg här i bakgrunden precis. Camuchas, tack så mycket för mig. Järveckan, tack för mig. Vi ses någon annan gång. Ja.